I den här videon kommer du kunna gå från det här till det här. Jag kommer gå igenom just alla nödvändiga steg för att kunna lära sig köra wheelies. Så om du är osäker på wheelies så titta hela videon. Nu kör vi. I slutet av videon kommer jag också med en väldigt viktig detalj som nästan ingen på YouTube nämner. Så fortsätt titta till hela videon är klar. Så steg nummer 1 är egentligen att hitta en bra plats att göra det på. Som ni ser, det här är typ en gropig väg. Så det är väldigt svårt att göra wheelies här utan att ramla. Okej, så här har vi ändå en hyfsat rak väg. Inte så många bilar. Så steg 2. Ni får lite märka av vart era moppe drar iväg och accelererar mest. Så kolla lite vart era moppe så här rycker som mest. Ni kan höra det. Att den börjar gasa på lite extra nu. Där. Så där vart moppen verkligen rycker som mest. Det är där vart ni ska dra upp moppen. Så här jag kör långsamt innan effektkurvan kommer. Och sen bam! Upp med moppen samtidigt som den börjar dra på lite mer. Och steg nummer 3 är helt enkelt att ni försöker att rycka upp moppen och bara låta den åka ner. Så kom hit, ryck upp och sen ner. Okej, så bästa sättet att göra det där på är att ni lutar er mer fram och sen så rycker ner verkligen bak moppen ordentligt. Men se till så att ni inte stegrar över. Gör det bara lite försiktigt i början så ni förstår lite hur det känns. Så här ser det ut från sidan när jag verkligen lutar mig fram och sen rycker bak. Så verkligen försök att få till det där att ni verkligen vågar rycka. Gör det några gånger tills ni verkligen lär er. Ja, det var väldigt dåligt ställe. Det var många barn här. Jag får byta plats lite snabbt. Steg nummer 4. Bromsen. Alltså ha alltid, spelar ingen roll hur många fingrar ni har, men ha alltid något finger på bromsen. Ni behöver inte hålla på bromsen när ni väl drar upp moppen. För det är extremt svårt. Men se till att ha fingrar på bromsen när ni väl är uppe i eran wheelie. Så ni duttar på den när ni känner att ni kommer för långt bak. Bästa sättet att lära sig och känna sig trygg med bromsen är att ni går upp och sen bromsar snabbt ner. Gå upp och bromsa snabbt ner. Jag kan ge ett exempel nu. Okej, så helt enkelt gå upp och sen bromsa ner. Upp och sen bromsa ner. Känner av att bromsen tar till. Det gör så att ni känner er mer trygga att komma längre bak. Upp och shit, lite långt bak. In med bromsen. Upp. Oj, där kommer väldigt långt bak. Så driv med bromsen bara. Och sen om ni är på låga hastigheter, det gör ingenting om ni stegrar över. Alltså, även om ni har en wheelie bar som är i vägen så gör det ingenting om ni stegrar över. Jag kan till och med göra det nu. Så råkar segra över, det gör ingenting. Så var inte rädda att hamna för långt bak. Och sen ni behöver absolut inte ha en wheelie bar för att kunna göra wheelie. Alltså mina vänner säger så här, jag har ingen wheelie bar så jag kommer inte så här lära mig nu. Men alltså det är absolut onödigt. Jag hade inte ens haft en wheelie bar om jag inte fick med den när jag köpte moppen liksom. Men efter ni har fått till det där med bromsen och liksom känner av att ni börjar bli så här trygga med att liksom få upp den och sen bromsa ner den, så kan vi gå över till nästa steg. Jag vet inte om det är, jag tror det är steg nummer 5. Men i alla fall, nästa steg. Alltså, nu efter ni har lärt er allt det här då är det egentligen bara att öva. Alltså, första dagen kanske ni klarar av 10 meter. Andra dagen kanske 20 meter. Men ni får upp den. Försök att ha den vid den här balanspunkten. Ni vill verkligen ha moppen vid att den inte lutar sig fram och att den inte stegrar över. Och det där, om ni är för långt fram, ge mer gas så går den upp. Och sen när ni kommer lite för långt bak, bromsa lite. Nu till det allra viktigaste steget. För det jag hade problem med när jag skulle lära mig wheelie var att den alltid åkte åt en sida. Så kunde jag inte liksom
ha kvar den rätt. Det var det enda anledningen till varför jag inte lyckades köra långa wheelies. Går upp och sen åker den bara åt sidan. Och jag ser ingen på YouTube som förklarar det här. Så då kommer jag visa hur man fixar så att moppen inte lutar sig åt sidan när man kör wheelie. Så det ni behöver göra är att ni håller balansen med era knän. Alltså om moppen kommer med hit, så båda liksom sträck ut i ben. Alltså håll balanspunkten och liksom rätta till moppen med era ben. Ibland kan jag till och med liksom ha ute hela min kropp utanför moppen. Så sitt aldrig så här rakt. Så det går inte att hålla sig rakt om man bara sitter helt still. Så dra ut era ben liksom, alltså, för att kunna hålla balanspunkten. Det hjälper. Så nu kan jag köra en lång wheelie och titta noggrant nu på mina knän. Hur de rör sig hela tiden när jag kör. Som ni kan se så är det helt omöjligt att köra utan att justera era knän. Och sen kommer ni bara lära er köra längre och längre. Öva på det här varje dag. Så det kanske ni redan kan köra några meter. Öva på vanlig wheelie. Få till det. Och sen titta om på den här videon ifall ni behöver komma tillbaka och se de här stegen jag gick igenom. Och sen också många har liksom sagt att du måste kunna göra wheelie på och stegra på en cykel för att kunna köra på moppe. Alltså det är absolut inte sant. Jag kan inte ens köra bakhjul på min cykel och har aldrig kunnat det. Fast när jag testade på moppen så gick det 1000 gånger lättare faktiskt. Så nu efter när jag lärt er wheelie, grattis. Och sen jag kan visa lite hur man kör wheelie i högre hastigheter. För när jag lärde mig wheelie, jag kunde bara köra. Fast så här, väldigt låga hastigheter. Det jag märkte verkligen hjälpte asmycket var att ni ska ju såklart hålla handen på bromsen i fall. Men försök att använda bromsen mindre utan mer gasen. Jag kan visa lite hur jag menar. Det där var en rätt så kort wheelie, fast ni fattar. Man försöker ha moppen mera framåtlutad. Så man kan få upp fart samtidigt som man kör. Jag kan visa en gång till. Jag kan visa en gång till hur jag menar. För ni vill inte vara liksom här uppe och köra. För då kommer det aldrig gå. Utan ni får mer köra framåt. Ha moppen längre fram. Och luta er längre bak också. Sätt er lite längre bak på moppen om ni vill köra snabbare. För då är det enklare att hålla den uppe när den lutar sig så långt fram. Okej, så här har vi ett exempel. Som ni såg, jag använder nästan aldrig bromsen eftersom att jag har den lutad mer längre fram. Så det är så ni kör wheelie på lite snabbare hastigheter. Och tro mig, det är mycket enklare att köra snabbare än långsamt. Så var inte rädda för att ramla eller så, för det kommer troligtvis inte hända. Men om ni gör det så är det inte mitt fel alltså. Nej, ni kommer inte ramla. Och sen ett litet knep som jag kan säga. Det är att ha ert bakdäck. Ni kan ta ut lite luft från det. Jag har aldrig testat det dock. Men jag har hört att det ska hålla balanspunkten. Att det ska vara enklare att liksom hålla sig rakt. Så lätta lite luft. Det kanske hjälper. Ifall ni tittar nu på er dator eller så, spara den här videon. Och nästa gång ni går ut och kör kan ni bara pulla upp den på telefonen. Och bara följa stegen. Kan ni bara följa stegen noggrant. Tack för att ni tittar på den här videon. Lämna en like, prenumerera.
För det hjälper verkligen jättemycket. Alltså vi på Mecka-garaget lägger ändå ner en bra tid på redigering och inspelning. Så lämna gärna like, kommentera vad ni vill se för andra videoidéer. Eller ja, kommentera vad ni vill se för olika videor. Ge oss bra videoidéer så kanske vi kommer göra just vad din kommentar säger.